En staty verkar ibland kunna få ben och flytta på sig, som statyn över Emilie Flygare-Carlén. Statyn skapades 1939 av Karl Fagerberg. Den har tidigare stått i Parken och vid järnvägsstationen, men nu står den utanför kulturhuset Skagerack och Emilie skall nu kunna se föräldrahemmet på Karlskottan och hade kunnat gjort det om statyn stått mer vänd åt höger. Nu ser hon istället rakt in i parken med denna snabbmatsvagn, så tokigt det kan bli med statyers placering. Kanske är det ändå trevligare att stå här, även om placeringen vid stationen med utsikt över fritidsbåtarna, kanske var ännu trevligare och tänk att bli det första av strömsta som många järnvägsresenärer fick se. Statyn har fått ett kringflackande liv, precis som personerna föreställer fick. Fast det är klart, om hon skulle stå vid stationen igen, borde hon kanske hellre ha hetat Emilie Lokförare-Carlén. Hon föddes 1807 som dotter till sjökapten Rutger Schmitt och Margareta Smith. Det var säkert inte lätt att vara yngst av 14 barn. Trots det stora antalet barn var hemmet ändå rätt välbärgat. Fadern handlade med spannmål, och trä och salt och hade även ett rederi, där Emilie redan som tonåring fick ansvaret för en båt. 1827 gifte hon sig med Strömstads stadsläkare Axel Flygare. De fick fyra barn och flyttade till Sunderbo i Småland, där maken blev provinsialläkare, men trots att maken var läkare blev Emily ändå enkare redan 1833. Nu blev det åter Bohuslän och förlor med juristen Jakob Reinhold Dalin. och det hade kunnat bli Emily Flygare Dalin. men Dalin för övrigt en rätt excentrisk typ, dog i före bröllopet, men innan dess uppmuntrade han Emily att börja skriva. Nu blev det Strömstad och Strömstadstrakten igen och nu började böckerna komma ut och det blev snabbt populära och flyttades gick till Stockholm, där hon också träffade författaren och juristen Johan Gabriel Karlén och snart bodde paret på många anrika adresser i Stockholm. Regeringsgatan, i eget hus i Humlegården och på Kaptensgatan. Tänk vilken passande gata för Emelie, Kaptensgatan, med tanke på hennes fars yrke. År 1875 blev hon återänka och fick av ekonomiska skäl flytta till Grev -Turegatan. När hon dog 1892 hade hon överlevt tre män och sina barn, men hon var ruinerad sedan Holmska bankirhusets konkurs. Hon vilar idag på Norra begravningsplatsen i Solna. Döden gör sig ständigt påmind under Emelies liv, i samhället, i hennes privatliv och i hennes böcker och författarskapet kom igång ordentligt på 1830-talet, då tragedierna började i hennes liv, när maken och hennes trolovare dog men hon fann drivkraft genom dessa händelser och genom mötet med Fredrika Bremer, som var badgäst i Strömsta 1838 och genom sin uppfostran till självständighet, driftighet och ansvar. Hon skrev som yrkesförfattare under en tid då det har blivit möjligt att försörja sig genom sitt skrivande. Första boken Valdemar Klein kom ut 1837 under pseudonym Fru F, men snart fick hon genom Fredrika Bremer mord och gav ut sitt storverk Rosen på Tistelön, en riktig deckare som är före sin tid. I Paul Väring från 1844 tog hon upp kvinnlig dygd till diskussion. 1846 kom Enslingen på Johanisskäret och i en natt vid Bullarsjön året efter tas religiösa frågor upp och hon kritiserar frikyrkorna. Rykte från 1851 ansågs i alla fall av vissa ha en kvinnlig huvudperson med tvetydig moral. Så kom ett köpmanshus i skärgården med den realistiska skildringen av ett fattigt och eländigt boslän där sillen och guldåldern är över, när smugglingen är stor och köpmanshusen lever gott. vid minns säkert Holt, Moss och Jelm. Slutligen 1865 var det dags för självbiografins skuggspel, tidsmålningar och ungdomsbilder. En krönika av Strömstad. Var hon en 1800-talets Camilla Läckberg? Hon skrev liksom Camilla gör om Bohuslän och ibland om mord och kriminalitet, men Emelie är så mycket mer än detta med samhällsskildring, realism, kvinnosaken, religionen, fattigdomens boslän hon gör dem ett målande och vackert språk. Hon hittade inte på sina berättelser. Hon tog dem ur livet, som präglades av död och elände, inte minst för henne själv. Hon skrev om allmogen och medelklassen. Hon var ju gift med både läkare och jurister och hon fick inblick i medelklassen genom äktenskapen och sin uppväxt. Emelie hade det tufft ekonomiskt när hon levde, men är idag ännu känd och läst över hundra år efter sin död. Jaktlöjtnanten vid Tullverket är begraven, köpmanshuset har stängt och solen har gått upp vid Bullasjön, men Emelie står här kvar och bevakar som skeppsrederotten Skagarack.